Nu är det dags för ett nytt bolag till börsen. Intresset är superhögt. Det är synklus Pharma och med mig har jag dess vd Christer Ahlberg. Varmt välkommen hit. Tusen tack för det. Det låter som att ni håller på med läkemedel när ni heter Pharma i namnet, så det kan vara vad som helst. Mm. Så ge oss en hisspitch, exakt vad det är ni gör. Ja, vi jobbar ju med, inom magsyra-relaterade sjukdomar. Vi tar vid där AstraZeneca slutade. Vår substans är också utvecklad originalt från AstraZeneca, men vi har ju vidareutvecklat den. Den heter linaplasan glurat och den representerar en helt ny klass, en ny verkningsmekanism inom det här området. Och där vi då har en unik möjlighet att kunna leverera total syrakontroll under dygnets timmar som gör att vi kan hjälpa de svårast sjuka patienterna med den här, inom den här sjukdomen, EGIRD, EuroCivGIRD. Och vi har redan visat i våran fas 2 att vi är mycket bättre, signifikant, mycket bättre än de här protonpumpshämmarna som Losec och Nexium representerar. Eh, och nu ska vi då visa det i en fas 3-studie som är mycket större, att vi ska repetera det resultatet. Och då efter det så blir vi godkända. Och vi har ju med oss en väldigt bra, gedigen investerarlista redan idag med bra aktieägare eh, som kommer att supportera oss i den här finansieringsrundan. Och om vi då går tillbaka till, äh, om vi förenklar det. Mm. det så här, jag har magsyra i kroppen. Mm. För en del av befolkningen, vad är det, 20 procent? Mm. Så funkar inte de här klaffarna. så att det Nej. kommer upp igen och då får man frätskador, ja. och det är farligt på riktigt. Det, ja, det är ja. inte bra. Det är precis. Men, alltså, sjukdomen bygger ju på att maginnehållet det är en enkelriktad väg som ska gå neråt. Och Problemet är att magsyran i magen när den, då börjar, när den här muskeln eller backventilen mellan matstrupe och mage inte fungerar som den ska, som den då inte gör på 20 procent, och att magsyran går uppåt istället. Då orsakar den framförallt kraftiga symptom som man kan misstolka som hjärtinfarkt eller liknande, en enorm halsbränna, och, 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 eller så kommer den också orsaka frätskador i, i matstrupen. Och den, och det enda sättet egentligen att hjälpa de här patienterna är att ta bort och minska magsyran som gör att trots att det går upp i matstrupen så, så kan man då läka. Det är ungefär som om du har en stor frätskada eller en brännskada på handen. Häller du syra flera timmar om dygnet på, på, den, på den skadan så kommer det vara svårläkt. Och det fungerar precis på samma sätt i matstrupen. Därför måste man stänga av syraproduktionen. Och det är det har gjort. Den stänger av syraproduktionen under en viss gör? Ja, för att det PPI-erna, Losec och Nexium, de var väldigt bra på att göra det. Men de nådde ungefär halvvägs. Alltså det här är konkurrenterna? Ja, det är ju ja. de tidigare, ja. tidigare produkterna som, som Astra blev så stora och inte så stora framgångar globalt sett. Men det som händer i det då det är att de de når väldigt många av de mildare och moderata patienterna, men de som har stora problem som att öppet valv i princip mellan mage och matstrupe. Där, så fort du får syraproduktion så kommer den börja flöda upp i matstrupen igen. Och då måste du stänga av det här under dygnets alla timmar för att du ska ha en chans att läka. Och vi har då en unik möjlighet. Vi har en, en, en här unik möjlighet att kunna göra det för de här patienterna. Och det, det är ingen annan som gör det. i dagsläget. Och därför kan vi ju då tillgodose det medicinska behovet och första gången kunna leverera den här, den här produkten. Som, som faktiskt levererar Du har nämnt Astra flera gånger. De har haft andra läkemedel och så. Ni kommer ju från Astra. Det låter som egentligen, grund och botten, hela bolaget det är ett gäng killar från Astra. Man kan väl säga så här att hela organisationen har någon anknytning till AstraZeneca kan man ju säga, mm. eller Astra AstraZeneca. Och grundarkollektivet, de tre grundarna kan man ju säga, de, de har ju då varit med och utvecklat protonpumpshemmen, Losek och Nexium, som byggde Astras framgång. Och även den här Peacab som den här nya klassen heter. Och även våra medicinska kompetens, Peter Unger, har ju också varit med och egentligen är uppfinnare av, av den moderna behandlingen av Helicobacter pylori, Det vill säga den här magsårsbakterien. Eh, och sen har, det, så har ju han haft ett nära samarbete med AstraZeneca. så det, det är självklart, där ligger det en enorm kompetens. Vår commercial director, han var ju med och var vice president på Astra eh, och var an, ansvarig för den, den globala lanseringen av Nexium. och även Losec. Så han var ju, den kunskapen som det här kollektivet har, det är ju få Bolag som besitter det inom det här området. Både utvecklingsmässigt, men även hur vi ska kommersialisera det. Om vi då går in på ämen, grundarna, dig och så vidare. Um, hur mycket “skin in the game” har ni? Äger ni en stor del av bolaget? Ja, det finns ju sex grundare och alla de är ju med på topp tio-listan. Uh, så absolut, en uh, stor, stor del. Uh, jag själv har gått in med ett stort uh, privat kapital som absolut kommer påverka både uppåt och neråt, om är det, det, beroende på hur det går. Vi har även andra bolag. jag vet att Många tittare har koll på investeringsbolaget Link. som är med i eran... Ja, eran. De är tredje största institutionella ägare. absolut. Så det är en jätteviktig institution och ägare till oss. Utöver Link så har vi ytterligare väldigt bra investerare och aktieägare som har bra track record inom det här området. Vi har ju Trill Impact. Och Vi har ett bolag som heter Air Venture och vi har även AP4 som är med. Och sen, och sen utöver det så har vi ju vi är över 100 aktieägare, 100, närmare 150 aktieägare. Med många bra family office och privatpersoner med väldigt bra insikt och insyn i, inom det här området. Eh, men okej, nu tar ni ner börsintroduktionen, ni tar in ja. pengar. Eh, nästan 800 miljoner blir det om ni får ja. övertäckning och så. Ja. Om vi då går in på vad pengarna ska användas till. Ja, utgår från att det är fast 3-studien, fast som ni ska göra där. Ja, det är som vi ska göra nu. Jag sa ju det att vi hade fas tvåan som har visat väldigt bra resultat. Vi ska nu ju sätta igång ett fast 3-program. Det vill vi göra så fort som möjligt. Och då, ska vi då behöver vi finansiering för att sätta igång det. Och, eh, den första studien kommer då innehålla både en läkningsdel och en underhållsdel. Och eh, inklusive eh, operations, tillverkning och allting så, så landar vi på drygt 700 miljoner eh, under för att driva hela den studien. Och när du pratar om eh, att köra den fas 3 studien och så vidare, om den lyckas, mm. eh, vad är er market därefter? Är det licensiering? Ni har väl licensierat till Kina redan? Ja, vi har ju då, jag menar, vi ska säga det här är en av, vi måste göra två fas 3 studier. Eh, så vi behöver ju då, vi behöver finansiera den andra fas 3 också. Och det räknar vi, vi har ju redan idag pågående diskussioner med flera Eh, flera läkemedelsbolag som skulle då kunna vara en tilltänkt partners eh, och kunna kommersialisera det här framgent. För det som är, är viktigt i den här frågan är ju att vi kommer att vända oss till de svårare patienterna eh, och det är de som behandlas av specialister idag. Eh, Magtarmspecialister. Och det gör då att vi bygger upp en, en väldigt bra optionalitet på hur vi ska kommersialisera det. Vi har ju då dialog med, ett det finns ett handfull så kallade Special to med inom det här området gastroenterologi i USA och lika många i Europa. Och jag skulle säga att vi, ligger, vi har dialog med alla dem. Eh, och de, de tycker att den strategin vi har, och den eh, kan de skriva under på varje dag. i princip. Och, eh, de är absolut intresserade och vill vara med eh, men de vill se första read-outen på, på vår fas 3-studie. Men när vi, visar, om vi kan, om vi kan visa samma resultat som vi visade i fas 2 så är de absolut på. Så det är en, det är en option. Den andra optionen som vi tittar på det är ju att vi, det finns ju ett antal stora, stora läkemedelsbolag som fokuserar på gastroenterologi. Och även dem har vi ju dialog med. Och de tycker också att det här kan vara en intressant produkt att lägga till till deras Speciality Pharma-portfölj. Men återigen, vi behöver visa fas 3-resultatet. Och den tredje optionen som vi har det är ju och gå själva. Det här är ju en, I USA kanske vi pratar om 100-150 säljare som skulle kunna täcka den potentialen som finns. Eh, och eh, det, är också, det finns ju flera svenska bolag som har visat bra utfall på det. Så vi kommer att utvärdera alla tre. Eh, och jag, jag menar Partnerskap är ju det mest roliga, Absolut och det är vår första option att gå på. Och om man kollar på... Du har nämnt flera gånger om Fas 3-studien på mm. vägen. Och så vidare. Mm. Eh, hur stora riskerna skulle du säga i Fas 3? Det är ju två stycken, men Ta den första och sen den andra. också. Alltså, det är, jag brukar ju säga när jag står, att det här är ett väldigt de-riskat case utifrån i relation till var vi befinner oss och jämfört med andra utvecklingsprodukter. Och Det bygger jag det på att det här är en väldigt välkänd verkningsmekanism. Vi vet... Vi känner till sjukdomen och vad som orsakar sjukdomen och vi vet precis vad man behöver göra för att, bli, för att lindra den här sjukdomen. Och så Det är en jättetydlig biomarkör som är helt linjär korrelerad till att stänger du av syraproduktionen, då vet du att du kan läka de här patienterna. Och med den vetskapen så kan man ju predikta väldigt väl de, de utfallen vi kommer få i en fas 3. Sen har du ju då dessutom den här fas 2 som vi visade, den har vi ju visat redan nu att vi signifikant bättre läkning än de standardbehandlingar som finns idag. Så effektmässigt så, är, så ser det ju väldigt tryggt ut. Sen när det gäller safety och biverkningar så, så är det ju självklart också någonting som vi måste lägga in i beaktandet. Och då nämnde jag ju då att det här har ju då utvecklats i original från Astra, Seneca och sen har vi vidareutvecklat det. Så totalt sett så pratar vi om att vi kanske har ungefär 3000 individer som på ett eller annat sätt har, varit i, har blivit behandlade med den här substansen, antingen den aktiva metaboliten som det heter, den aktiva delen, eller våran, eller våran ProDrug som vi då har utvecklat det till. Och det finns ju inget som tyder på några, några konstigheter och, och safety issues här. Så, så totalt sett, så med, dem, med, den, med den plattformen, så är det en väldigt låg risk när vi går in i, i fas 3. Och vilken tidshorisont pratar vi om för fas 3 student? Fas 3, första utläsningen under 2026, och ett par år. Men innan det så kommer det ju hända väldigt mycket. Vi kommer att ha mycket nyhetsflöden. Vi kommer att jobba aktivt med business development, med en i Europa. Vi har Mellanöstern, vi har, vi har Sydamerika. Som du nämnde, vi har en partner redan i, i, i Asien, i, i, i Norda, Och de har en sublicenspartner som heter Shanghai Pharma i Kina. Som är en av Kinas största läkemedelsbolag. De ligger lite före oss. Så att de, de kommer ha ett godkännande med stor sannolikhet i slutet av det här året. Och sen i Kina. Och sen en lansering eh, därefter. Alltså, för ni kommer, så ni kommer lansera den i Kina först. Ja, det, det mesta tyder på det om vi får ett godkännande här i slutet. Och då görs, då görs det med hjälp av Shanghai Pharma. Först måste man få reimbursement, så slutar 2025, börjar 2026 en riktig lansering i Kina. Så det kommer att bli första landet ut i sådant fall. Och om vi började med att det är stort intresse, hur ser intresset för den här ipo ut? Det är jättestort. Vi, har ju liksom, vi, nej, vi gick ut publikt med det här. Första dagen av trading var ju i, eller första dagen med boken öppen var ju tisdag här veckan, Och efter några timmar så var boken full. Och vi kommer att in, bredda institutionellt ägande ganska rejält med flera internationella institutioner, både europeiskt men utanför Europa. också, Men självklart även nordiska. Ytterligare nordiska. Och sen öppnar vi upp en, en ganska stor del för, för privatpersoner också. Så, så både via Nordnet och några andra aktörer också på marknaden som, som, där man kan anmäla sig. Ja. Ah, du, okay. och första dag det är ju nästa torsdag, då, eh, 20 juni. Dagen före midsommar så, så ska vi då ringa i klockan. Precis. Och villkoren får ni inte missa. Är det så att du där hemma är intresserad av att gå in i Sinclus Pharma's IPO, då gäller dessa villkor. Eh, Täckningsperioden öppnar den 11 juni och stänger den 18 juni, så på tisdagen. Och då ska pengarna vara inne på kontot senast på tisdagen den 18 juni 23.59. Sen kommer den inte börja handlas förrän på torsdagen, så två dagar senare. Den 20 juni är första handelsdagen. Minsta täckning är 150 aktier och täckningskursen är satt till 42 kronor per aktie. Det innebär också att minsta täckningsbelopp är 6 300 kronor men du kan ju såklart välja att teckna mer än så om du skulle önska. Och För att faktiskt teckna så kan du göra det på Nordnets hemsida under Börs och marknad. Finns det en flik som heter IPO och emissioner, klicka där. så kan du scrolla ner så kommer du till Sinclus Pharmas landningssida. Där hittar du prospekt och annat. Kom ihåg att all investering är förenat med risk. Finansiella instrument kan både öka och minska i värde och du kan förlora hela ditt insatta belopp. Så bra att hålla koll på riskerna. Och Det får du bäst koll på genom att kolla på prospektet och emissionshandlingarna. Och allt detta hittar du på landningssidan som jag precis berättade var du hittar. Och med de orden säger jag tack för att du var här Christer. Tusen tack att jag fick komma.